Och nu skjuter han. Vad heter det? Han skjuter med, i marken och det blir hål och sprutar upp vatten. Och alltså det är helt sjukt. Jag får mer pengar. Shit. Vad är det? Nej, det här kommer jag aldrig hålla i längden. Nej, det värsta är att folk som har såna här pengar kan ju bli bort, alltså bannade och grejer. Det vart ju på Xbox efter de här jävla pengarna man glitchade i. Nej, vad tråkigt. Jag kommer hända någonting. Jag får hur mycket som helst. Lol. Men har du sett det här på Xbox? Ja. What? Ett skott. Ja, han är odödlig. Jag skjuter lite på. Shit, get behind the best! Fuck off! Mormor. Jag behöver 1 miljon till bilen. Han skjuter pengar. Ofta inte han kan bli bannad. Jo, så inåt helvete. Ja. Men vi borde ju inte kunna lira det. Jag tror inte det, det känns konstigt. Nej, jag skulle inte tro det va. Men man vet inte. Han skickar, får ni? Nej, han skickar bara. Jag måste ju vara en jävla gud fan. Vad skickar han pengar eller vadå? Nej, men kolla på mig. Jaha. Du står ju bara här, det är ingenting han här. Han droppar precis. Nej, men det är på mig i alla fall. Åh oh, gud, jag kommer, det kommer nu hända någonting. Jag har fått hur mycket som helst. Mycket pengar. Det finns inga, alltså ingenting här. 2,5, 2,6. 2,7, 2,8, 2,9, 3. Fråga att det droppar på mig. Mm, jag såg också. Han älskar mig. Jävlar! Kan man gå in i det här eller? De kan komma, de måste kolla manuellt för att se sånt här liksom. Jag vet det är väl mer än han som gör sånt här, det är skitmånga som spelar liksom. Ja men alltså de ser ju om det blir någon så här konstigheter. Man vill ju inte ta för mycket. Så dör jag nu! Vilka hål det är alltså. En miljon till! 1 miljon, 1,5 miljoner. More money bro, då droppar han ännu mer än första gången. Vad fan är det som står och skjuter mig där borta? Skriv, please give me money. Om man skjuter på dem där, tror jag att de...